Jag hatar honom, jag vill inte veta om honom. Ja, det är riktigt. Jag går och kastar ut honom. Ja, gör det. Kasta ut honom. Ut med honom. Ja. Ska han ha två rum? Det ena rummet är lite större än andra, så det här får vi täppa igen igen. Man kan fan inte ha ett för stort rum. Sprain, är det du som har högklickat på alla de här? Det är fan du, eller hur? Jag känner. Va? Nej, jag har inte gjort något. Ja, de ska inte vara det. Jaha, nej. Jag trodde det var i design liksom. Sprain, jag vet lite att det är konstigt du. Här bakom Vine. Jag vet att du är du, jag pallar aldrig fixa det. Jag har inte gjort något. Ja, ni fick också en snögubbe. Jag stod den där girl power, men jag tog bort den. Ja, jag tror att alla i hela staden har fått en girl power skylt och en snögubbe. Ja, det var en boys power. Boys power. Det är boy power, boys power. Hey, kan du inte ändra namn med dina fists? Ja, Marcus. Han dör just nu. Så. En vänna med dina knytnävar, Sprain. Vi är så cool där. Nej, men jag är inte så cool. Eller Marcus. Marcus, du är ascool. Du har ju briller och allting. Här, kom. Kör. Nej, jag är inte alls cool. Du har fan briller och allting. Är det alla briller? Va? Jag har fan inga brillor. Massa spår. Det är så snygga slem i sidan av mitt huvud. Jag tror snögubben har hittat sitt hem nu. Emil, du ska få en ny frisyr och grej. Bus på. Bus på. Ta. Slå ner han. Visst hur starkt du är, Emil. Shit. Jävlar. Åh, jävlar. Han är nästan död. Shit. Vänta, recharge. Ja, recharge. Nej. Recharge. Ha. Va? Flyg i tavlan. Nej. Vart tar vägen? Ja, där. Kan någon ta sönder den här lantern? Så vi som har gått för. Let's go Emil. Go Emil. Jarro, yeah! Han är omlänt! Oh, yeah! Let's go! Ta då, Emil! Let's slå nu! Höger armen! In i fighten! Hörru! Kom igen, Emil! Visa din nya frisyr, alltså! Bus på! Jarro! Jarro, yeah! Slagsmål! Alltså, till och med polisen springer med och bara, jarro! Let's go, Emil! Let's go! Ni bara springer efter. Va? Jävlar! Han dödade alla gubbar åt oss. Han dödade alla kriminella. Han glömde av sin kriminalitet. Är vi snälla Stad! Nu? På! Gör då! Blod! Vi faller ut vatten. Nej, jag tänkte stanna Greevol med oss inte att spela. Ja! Jävlar, det här är till och med betalen för kartu. Jävlar! Nu får du ta följa med mig här, alltså det här är mord. Va? Nej men! Ja, det är inget med. Han stod inte bara ner, han dödade honom. Det var ingen levande varelse, jag lovar. Ner i fängelse med han! Ner i fängelse, vi kör han. Nej, kolla på han! Stadens mest kriminella person! Kolla med han i den snygga frilsyren. Han åker i fängelse direkt, ingen rättning eller någonting. Ja, det vi får ju typ planera upp lite. För det jag gjorde med Roche var att vi delade på alla saker. Så vi har ju kistorna öppet liksom. Okej. Så vi får. Fan, hur som har rivit här då? Är det den här stora dörren? Oj, snögubben började klättra på väggen. På han då, på han då, ja då. På han, alltså, nej. Ton, ja då. Kör på. Let's go, ton. Ja! Jag trodde det var Greenwood igen! Let's go! Let's fucking go!
Kolla, han har ingen aning vad han ska göra den där jävla creeper. Jävlar, det här är fan girl power. Nej! Creeper vann! Har du bara några snöbollar kvar, dude? Ja. Vi måste fan göra en kista. I memory. Vilken... vet du det? Jag har en kista i memory. Typ 20 alltså, snöbollar mot en sprängning. Jag gillar hur det bokstavligen är så här. Det här nere är så här slummen liksom. Det här nere som alla bråk sker och folk fightar så liksom alla så här saker. Vi har inte ens hunnit ens packa upp väskor att liksom bo här än. Och det har redan liksom varit typ två sin fights. Är det här man ska ha så här underground fight club, typ så här olagliga fight clubs typ. Ja, det är det vi vill ha, ja. Okej, så vad ska jag, vilket rum är mitt eller vad? Det här är Mike. Vi får väl ta det andra rummet där då. Okej, det här. Det här känns mer som en fängelsehåla. Ja, men du vet hur kant du är. Vet du hur kant du är? Ja. Hur är jag? Jag har ett fängelse, eller ja, det är för sig. Fängelsehålig. Ja, det är fan sant. Vill du ha ett fönster in till mig så vi kan kolla varandra när vi sover? Ja, det kan vi. Jag tänkte att vi tar bort allt det här och typ lägger lite någon shit här. Ja. Åh, den jag hade ingen mer. Oh, okej, okay. Vad är det för trä? Birch, va? Ja. Okej, okay, då har inte jag sånt. Däremot så kan jag lägga i golvet. Vi behöver inte lägga precis där. Du är så här, en liten shop så här. Så det var din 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 din. Så här gungar ner upp och går upp. Någon satt på musik. Jag måste bygga detta. Funeral music. Vad är det, funeral music? Någon satt på nej, hur fan går det? Du vet den där när någon har dött, låten. Vänta, vilken? Bröllopslåten. Är det bröllopslåten? Nu satte de på någon annan. Jag sätter dem på bröllopslåten. Jag tror inte det är bröllopslåten. Jag är jag tror nog den är lite för glad. Ja. Ja. Hej, välkomna till kollektivet. Nu vill polischefen prata med mig, som jag är borta så är jag borta liksom. Ja, okej, okay, men vi kan ta hand om kollektivet under tiden. Ja, ni kan sova, så det är kan inte gå. Okej, ja, vi tar hand om oss utom. Ja, då var han borta. En dag har vi bara bott här än så länge, men det är redan liksom. Själva the master of the kollektiv har redan blivit ivägdragen. Ja, polisen. Snart kommer de kommer snart att hämta oss också. Ja, typ. Nej, det var ett vanligt slagsmål. Man har suttit och snackat där borta. Nej, ett vanligt slagsmål. Okej, vänta, den här ser ju konstigt ut ifall det bara en sån här. Varför rum vi har fått egentligen? Det är typ små garderober som... Ja. Kolla, jag har en sån släv och sen har jag två av den här släven, så det får bli så. Det gäller att improvisera när man inte har så mycket. Ja. Och jag har faktiskt en dörr, fast en järndörr. Jag lägger den här och bygger knappar, någonting som man kan... Varenda dag vi vaknar ska vi ha så här tvåvägsbutiker. Vi kan handla från varandra. Ja, det är så här, man vaknar upp och så beställer man det man behöver liksom för dagen. Oj, råkar jag sätta den i taget. Jag hade velat ha, kan man dra hela vägen bak Marcus hit så att det liksom finns en öppning? Marcus och Kaftan. Ja. Hej. Ni två får vara tysta, okej. Okay. Okej. Okay. Vad gjorde ni framför polishuset nyss? Kolla på världens mest episka slagsmål. Ja. Eller jag menar, ingenting dumt. Jag satt bara och admira hur fin polisstationen är. Hejade ni på slagsmålet?
Jag kommer inte ihåg att vi gjorde det, va? Eller? Nej, det gjorde vi inte. Kan du beskriva exakt vad som hände? Jo, det gjorde vi. Eller, ja, det gjorde vi. Va? Va? Nej, det, eller jo, ja, okej. Okay. Nej, det gjorde vi inte. Vem beskriver hur allting gick till vid polishuset? Nej, det vill jag inte. Nej, det vill jag inte igen. Men det var bara frågan, sa du. Vad hände vid polishuset? Jaha. Ja, nej hände. Jag ska prata med Matte. Vad är det med alla dåliga instruktioner? Vad är det med nej till? Men vad ska jag göra då? Kan du teckenspråk ifall jag gör så här? Liksom? Fattar du vad jag säger då? Ja, men då hade jag sett det som att slagsmål upp och ner. Ja, sant. Jag sa bara att vi hejade på det, men tydligen så gick Greenwolf för långt och dödade honom. Och det var inte vi med på. Ah, ja, tjena. Ja, så här tränger man sig på. Jävla advokater och skit ja. Nu. Och så. Ja. Men jag ville bara se mig om här när Roshia lämnat staden. Så vill jag bara också se flytta in? Jaha, nej. Jag hade inte tänkt att flytta in faktiskt. Både jag och Krafta är nya inflyttare. Nej, men hallå, vilket tar för hur många som helst här inne. Under kant, då får man flytta in, eller? Det går bara. Vi har blivit ett kollektiv nu. Tyvärr, vi har inte tillräckligt med rum. Alltså. Här kommer Gulki. Du kan ha din öppning här. Nej, men Krafta, du kan ha din öppning på alla sidor. Vi kan bara gräva ännu längre in, så kan du ha på baksidor. Det blir asbra. Kolla, vi bara kör en sån här. Och sen kan du ha en öppning här. Det är perfekt för ett rum för en ståtlig person som du. Ja, ja. Men, hallå, vi har ju redan maxpersoner här. Det har vi inte alls. Åh, jävla, här var det en utgång. Ja, oh, det finns en gång ut här. Det är ju perfekt. Det är perfekt, då kommer vi till... Det är ju perfekt. Är det ditt hus, Kraften? Nej, jag hade tänkt bygga bakom det här huset sen. Kolla, det är ju perfekt. Vi bara ändrar om hela kantens hus här. Det blir asbra ju. Jag menar, jag behöver ändå ett temporärt liksom förrådaktig grej liksom. Så då kan jag flytta in här. Det är skitbra, det är bara att flytta in. Ja, okej, okay, men inte en till person. Inga fler efter inte ens Hibs. Chips, vill du flytta in? Jag tror Hibs lite istället. Nej, då åker ni fan alla istället alltså. Men ska vi göra så här då? Att vi har ett lite mer öppet förhållande liksom. Ja, vi har en öppen planlösning. Kan... Ja, just det är det jag menar. Ja, inte ett öppet förhållande. Nej, det behöver vi inte ha här. Det är så stängt det kan vara. Men jag tänkte att vi har det här rummet liksom tillsammans. Så har vi, kan vi vara så här bunkbeds och sånt, vet? Att det är två sängar ovanför varandra och sånt. Ja, det blir skitbra. Då fixar jag sådär också. Då kan vi dra ännu längre bak här också, så vi har ett tjockare rum hela vägen. Och sen har vi dörren i slutet som är... Det är smart, så. Det var skitbra. Ja. Och så kan vi sätta sängarna typ här och här eller någonting. Kan jag ha en glasruta där också? Så kan folk bara kolla in. Det är skitbra. Ja, det är asbra. Alltså shit, jag menar fatta liksom när vi ska sälja det här stället. Det kommer ju gå för miljoner. Ja, du har sånt trä. Sälja? Ja, eller jag menar... ja, vad menar jag egentligen? Hej, hallå. Vi ska bli alla vid böter, det låter det som. Av borgmästaren. Va? Va? Vi ska alla bli böter för att vi hejar på tydligen. Va? Vänta, av borgmästaren? Men jag har ju fan inga pengar ens. Jag är ju fattigast i stan. Ja, borgmästaren är inte ens här. Borgmästaren sover ju. Okej, jag står och snackar med just nu. Jag fick inte ens vara där längre. Jag snackar med vem? Vi ska betala skadestånd till Gröna Vargen tydligen. Men va? Jag höjer ju faktiskt inte ens på. Vänta, jag hänger inte med här. Varför ska vi betala skadestånd? Ja, det var så att Gröna Vargen hamnade i slagsmål med en stor man. Och så blev Gröna Vargen så arg så att han mördade den där stora mannen. Och vi bara var där och kollade på. Och nu får vi blame för allt.
Är du säker på att det var en stor man och en ny man? Nej, man kan ha stålman. Jaha. Du. Det har gått en enda dag. Vi har precis flyttat in i detta kollektivet och vi är redan bötfällda. Bara för att vi råkar vittna liksom två slagsmål. Ja, jag säger det. Fan, polisen är fortfarande korrupt. Ja, helt klart. Jag är ny här. Jag har bott i en bur ganska länge. Och så kommer jag ska bli bötfälld också. Välkommen. Ja, men alltså, ingenting säger mer varmt välkomna än att du ska betala pengar till oss. Jag vet att det är fel trä och allt sånt här, men man får ta det man har. Marcus, det här är osymmet. Här och så går det, börjar med, nej. Ja, det var för den väggen bakom. Det är inte okej, alltså. Nej, det är för, men kolla här, vi kör liten så här, en fräck liten fond toppvägg. Åh, shit. Och sen här sängarna då. Men vill vara bankbädd med mig. Åh, ja. Kolla, jag lägger min säng här så får någon lägga sin säng på den sängen. Och så lägger vi en stege vid sen om så ser det ut som att vi är bankbädd. Ja, sant. Det är ju en säng. Är det ingen som har en till säng eller? Kan inte förneka det där så. Oj, det ser fan bra ut när man har sån här. Säng och säng två. Borde man reda säng ett? Nej, det är ju först säng och sen blir det säng två. Man kan ju ta säng ett ovanför säng. Det funkar ju inte. Nej, det är fan sant. Det är dum jag är. Får fan skärpa dig. Taket är... Jag tror vi får dra in den här ett steg så att den börjar där sett. Fan, vad är det för billigt jävla byggmaterial vi använder? Det är inte okej. Det är bara ren sten detta. Ja. Jävlar. Ja, men det här är ju asfint. Ja, ja. Ja, säger du med skepticism i rösten. Jag ger det till i kant. Jag har aldrig hört någon vara så skeptisk när de säger något på ganska länge. Ja, vi måste ju behålla shoppen, för fan. Ja, det ska vara shopp här. Ja, exakt. Det är här man går upp på morgonen. Alltså, liksom. Vart Marcus sen tar vägen så blir det en shopp. Vi var på Piraten, han öppnade en shopp också. Vad är det? Det är kollektivshoppen. Vad fan är ett kollektiv delar? Vi är ju på allting. Vi ska ju inte behöva köpa saker från varandra. Nej, men det är alla Kantos grejer vi delar på. Våra saker på privata. Ja, jag är helt med på det. Kanto, vi skakar hand på det. Nej, det gör vi inte. Jo, jag ska redan skaka hand med det. Det är bra, ta tillbaka nu. Dust Brain, ska du också bo här eller? Oh, vi har plats för två sängar till här. Okej. Det finns plats för två sängar till här. Akta. Ni bor på det där. Det är ett annat hus. Jag bor här. Så. Det där blir bra. Ja, vem är det som har släkt här? Nej, hallå. Gå in i ditt hus. Bara ett annat hus. Vadå? Vi är med fan samma län. Ni var nere i mitt hus och tar hit folk. Nej, alltså. Nej, Kanto, du vet vi, att. Vi bara broadar viewsen liksom. Det här är det som Vroshi hade viljat, Kanto. Ja. Ja. Du kan inte nekas Vroshis vilja. Men... Vroshi fick jag faktiskt till. Hej! Stanna kvar i ditt hus. Chilla. Ja, hej. Sick en annan väg ut. Så. Men Sprain, du är polis, gör någonting! Vilken jävla bra kobbis. Sprain bor ju också här nu, fan. Det är inget fel med att... Sprain. Dina folk som bor i lägenheten har tagit hem kompisar liksom. Nej, de har ett eget hus där borta. De bor ju här, Marcus Lair. Det här var ju värsta bra kompis. Nej, nu när jag har bestämt mig, du får flytta ut. Vadå får flytta ut? Det är du som bestämmer över ditt hus. Nej. Ni tar hit folk mer och mer, det går inte. Nu är det möte.
Det låter som det. Ja, då, ja vi drar det bort då. Ja. Vi går vidare i livet. Vad är Marcus och Kattan? Ja. De håller på att invadera mitt hus, Kia. Marcus håller på att fixa vårt hus längre. Kia, jag behöver hjälp sen. Vi bara de invaderar mitt hus. Vi uppgraderar ditt hus, kanske. Exakt. Ser du inte fint det har blivit sen vi fick? Kia, jag vill bo ensam och de invaderar mitt hus. Vadå vill bo ensam? Vi frågar och du sa ja och nu vill nej, han slänga ut mig. Nu ångrar jag mig för Marcus bjuder in hela staden och bor i mitt hus. Nej, vadå? Jag bjuder bara in 3 pers. Vi har ju ett muntligt kontrakt nu, va? Du kan ju inte bara bryta ett muntligt kontrakt. Nej, du tvingade på ett kontrakt på mig. Nu skakar vi hand och så slog du. Du sa okej till kontraktet, va? Nej, det sa jag inte. Alltså, det sa du visst, alltså. Vad är möte för? Ett mord har begåtts. Va? Ett mord? Mm. Ja, jag tänker vi kan ju samlas i polishuset, domstolen, vad det nu heter. Nu får vi sätta oss här. Varför är han där nere? Det känns ju jättetaskigt. Ja.